Prisad vare Allah, världarnas herre. Alla gåvor och de rätta lovorden tillhör honom. Må Allah höja vår mästare Muhammeds rang, sallallahu alaihi wasallam, höja rangen till hans äl och följeslagare och skydda hans nation ifrån det som han fruktar för den. Vers 59 i surat Ghafir ger betydelsen: timmen kommer säkerligen, det finns ingen tvekan. Ändå tror inte de flesta människor. Allah, den prisade, skapade världarna. Han har skapat jorden som vår tillfälliga boendeplats. Jorden är bara en genomresa till livet efter detta och inte en permanent boendeplats. Koranen informerar oss om att inget i detta liv är evigt. Allt vi ser kommer slutligen att förgås, därtill också livet på jorden. Onekligen så är livet på jorden konstant växlande. Detta är bevisat i våra dagliga förhållanden och på jordens natur där vi lever. Sedan början på människornas liv här på jorden så dör människor varje dag medan andra föds. Detta kommer att fortsätta så tills en tid då alla, inklusive människor, djinn och djur, kommer att dö. Detta kommer att vara slutet på livet på jorden, då ängeln Israfil blåser i hornet innan hans liv blir taget. Tidpunkten för den dagen är något okänt för alla skapelser. Vi vet från Koranen att Allah, den prisade, har dolt den här kunskapen från de högst rankade änglarna och de bästa skapelserna, profeterna och sändebuden. Vers 187 i surat Al-A'raf ger betydelsen: de frågar dig, Muhammed, om den slutliga timmen. När kommer dess bestämda tid? Säg att kunskapen om detta är med endast min Herre. Ingen förutom han kan visa när det ska bli. Allah har dock identifierat för oss vissa tecken som visar på att domedagen nalkas. Det finns små tecken och det finns stora tecken. De små tecknen händer först, och när tiden kommer närmare domedagen så kommer de stora tecknen att följa efter de små. Kedjan av de små tecknen kommer inte att hända under en kort tidsperiod, utan de är förväntade att fortsätta över tusentals år, och de leder fram tills tiden då de stora tecknen börjar hända, en efter en, under en kort tidsperiod. Livet på jorden kommer plötsligt att sluta med en magnifik blåsning. Faktumet att tiden för domedagen är dold från alla blev känt när ängeln Jibril besökte profeten och hans följeslagare. Den lärde Imam Muslim berättade att en dag så kom ängeln Jibril till profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam i en mans skepnad och satte sig bland följeslagarna som var samlade med profeten. Han frågade profeten några få frågor med avsikten att förmedla kunskap om islam till följeslagarna. En av frågorna som han frågade var: berätta för mig om domedagen. Profeten svarade i betydelsen: jag vet inte mer om det än vad du gör. Genom detta så menade profeten att varken han eller Jibril visste något om den förutsedda tiden för domedagen. Jibril frågade då: berätta då för mig om tecknen på domedagen. Profeten sallallahu alaihi wasallam svarade med vilket ger betydelsen: domedagen kommer efter det att flickor sårar deras mödrar oerhört. De behandlar dem som om de vore deras slavar. Och bonden samt herden, som en gång var kända för att vara barfota och fattiga, kommer att vara tillräckligt rika för att kunna bygga höga byggnader. Dessa är bland de små tecknen, och det har blivit sagt av en del lärda att dessa är några av de små tecknen som redan har trängt igenom. En del andra små tecken är: en del kommer att påstå att de är profeter. Jordbävningarna kommer att öka, lika väl som antalet bedragare och vilseledande människor. Bland dem kommer att vara fördärvande predikare.
Okända sjukdomar kommer att sprida sig. Märkvärda ändrade väderförhållanden och vidspridda händelser av dödande och orättvisa kommer att hända. En hastig tidsperiod där ett år kommer att verka som en månad och en månad kommer att kännas som en vecka och så vidare. Och så som det upplevs är också fallet. Och affärscentrum kommer att ligga nära varandra. Tilläggningsvis kommer också andra nationer att dra fördel av den muslimska nationens rikedomar, så som en skulle dra nytta av god mat på en bjudning, medan de omringar sig från alla håll. Alla dessa tecken är kända för att redan ha tänkt igenom. Och Allah vet bäst.